Hit med stålarna, annars spöar vi skiten ur er. Hajar ni? Nej. Fråga inte dig, Tyke. Nej, men Tyke hajar inte. Ursäkta. Tyke, vi är mitt uppe i en plundring. Ja. Gör bara som din hövding säger. Hövding och hövding. Ursäkta, men jag tycker att vi måste reda ut en sak. Men. Är det verkligen rätt att man i vårt moderna samhälle ska födas till hövding? Så, då va? Det är utrett. Några fler frågor? Jag har en. Ja, Runar. Om man håller för näsan och öronen när man nyser, spräng skallen då. Ja, men i ditt fall skulle man inte märka någon skillnad. Och ni, hit med stålarna!